men det är så det är. Jag sätter allt smäk jag har på det. Du menar alltså att det finns en stoppknapp som kan stoppa vulkanen? I underjorden? Exakt. Ja, fast här finns det väl ingen underjord, eller? Jo, det är klart det gör. Det finns en jord under jorden. Har du sett Marcus festen? Han är som borta. Nej. Vad är det här? Ett rep som sticker upp i marken. Ett rep. Ja. Varför hänger det här? Ska såklart dra i det. Jaha. Vad knäppt. Vad säger du nu då? Nej. Kom nu repet. Nej. Du vill inte fylla rep. Kom nu. Kom in. Nu ska vi se. Nu ska vi. Konstigt rep. Det var konstigt. Ja. Smäcker dig, Peck. Vad hände där? Nej, men alltså, det här var det sjukaste. Det var också som att de drog i repet fast underifrån typ. Fast Alex, vem skulle dra i ett rep i marken? Alltså det hör du ju själv. Alltså du bara luras, eller hur? Det här var inget lur. Det var så. Vi hade som en dragkamp här. Nej, var det för att du fick godis av mig förra veckan? Nej. Det har inte med det att göra. Det kan jag lova. Det här är en helt annan grej. Vad kul att se hur det ser ut när ni tittar på oss. Mm. Kul tycker jag också att vi har tittare i Finland. Ja. Bra att du drog ihop ditt gäng där, Alfred. Nej, häftigt. Och vi saknar ju såklart alla er och har er som publik här på sommarlovsplatsen. Men i år så är det ju som det är. Vi kan ju inte ha publik riktigt på grund av coronaviruset. Mm. Så vi får sakna er. Och om läget skulle ändra sig och man får börja komma hit som publik, då kommer vi såklart att berätta det. Mm. Ja. Och fortsätt skicka in film på när ni tittar på sommarlov. Alltså det är så mysigt att se när ni så här picknickar eller hänger med lite kompisar eller bara sitter själva och har det gött i soffan. Oh. Ja, skicka in filmen till oss på sommarlovssajten. Och apropå film hörni, idag ska vi titta på det här. Kylskåpsparty. Arthur och Excalibur. Och familjen Valentin. Vad gör du? Jag är redo. Standby. Ifall Karo ringer. Men ni ska ju ha bebis om 3 veckor. Ja, eller typ 3 minuter. Ja, precis. Eller någonstans ja, däremellan. Det är sant. Jag är beredd. Mm. Okej, det är bra. Ja. Men medan vi väntar så kanske vi kan kolla på lite kylskåpsparty så länge. Ja. Ja, oh, bra idé. Perfekt akustik, ja. Okej, grottan. Gör dig redo för lite opera. Nu ska du få höra något du aldrig har hört förut. Kvalitetssång. Vad tycker du? Tack. Alltså kolla in det här hörni. Jag har ju uppdaterat och gjort ett till kompisarmband. Alltså man kan ju faktiskt inte ha för många, eller hur? Sen gillar jag att pyssla och fixa och dona. Och en annan grej som jag gillar, det är när jag får höra att vi har fått fler medlemmar i våran kompisklubb. Så nu säger jag hej till Tilde och Katlin. Hallå! Hej! Hej!
Åh, vad härligt att få träffa er. Välkomna in i klubben, hörni. Tack så mycket. Det är jättekul att vara här. Ja, men du, jag ser att ni, båda ni två har ett varsitt armband också. Kan ni hålla fram någon som vi får se? Ja. Ja, men supersnygga och gula och allt. Ja. Kan inte ni berätta lite grann, hur blev ni två kompisar? Det började med att vi träffades på dagis och sen började vi i samma klass på skolan och så har vi gått i samma kör. Ja, och den kören har vi då gått i 7 år tillsammans, så vi har sjungit ganska mycket tillsammans och vi är med varandra ganska ofta. Ja. Ja. Åh, vad härligt det låter! Ja. Ja. Men okej, hur ofta brukar ni ses då? Varje dag i skolan och ofta efter skolan också, hjälper varandra att plugga och är med varandra och sen så sover vi över på helger oftast också. Ja, men det låter ju som att ni hänger hela tiden. Men vad brukar ni göra då förutom att sjunga tillsammans mycket och så? Oj, vi gör mycket. Vi cyklar runt, vi badar på sommaren. Vi shoppar. och vad gör vi mer? Kolla film. Ja. Men gud vad härligt det låter. Men jag tänker, ni är ju så himla bra kompisar ni två. Vad tycker ni är att vara en bra kompis? Hur ska man vara då? Man ska kunna lita på varandra. Och alltid stå upp för varandra och kunna vara sig själv när man är med varandra. Ja. Och jag håller helt var snäll mot sin kompis. Ja. Ja, och vara snäll. Det är kanske det viktigaste av allt, eller hur? Ja. Men hörni, jag vet att ni har skrivit en kompislåt, så jag tänker att jag tänker lämna över till er, för jag vet att ni ska sjunga lite grann för oss, eller hur? Ja. Så varsågoda. Ja, tack. Tårarna får rinna, för vi står vid varandras sida. Du förstår mig som ingen annan gör. Vi står vid varandras sida tills vi dör. Tillsammans är vi starkare, vår vänskap gör allt vackrare. Jag kommer alltid älska dig, aldrig någonsin hata dig. Först är jag alltid trygg. Jag kommer alltid älska dig, aldrig någonsin hata dig. Bakom din rygg. Jag kommer alltid älska dig. Ah! Alltså, wow! Vilken fin låt! Ni får applåder här från oss på sommarlov. Alltså, det där är kanske typ den finaste låten jag någonsin har hört. På riktigt alltså. Oh, jag fick rys. Jag ska säga det också, att bilden laggade lite grann där. Så kan det ju vara när man ska prata så här via nätet. Men vi hörde allting helt fantastiskt. Ha en jättefin sommar nu. Tack för att ni var med och sjöng och allting. Hej då! Hej då! Nu ska vi titta på Arthur och Excalibur. En sån där magisk kam hade jag också vilja ha. Tänk att få så långt hår så där fort. Post! Ska vi se här. Vara sig själv, sa ju Katlin och Tilde. Så det ska jag skriva här på planket. Men superbra ju. Och här då, så har Stella skickat in och berättat vad hon tycker är en bra kompis. Att man är snäll, låter andra vara med och att ingen ska vara utanför. Vår regel i skolan är... Vi vill varandra väl och gör varandra bra. Åh, det får vi skriva upp. Gör varandra bra. Ja, superbra regel. Här har vi fått ett brev. Där Masio, 9 år, skriver: Var alltid snäll och lyssna när någon har något viktigt att säga. Att lyssna alltså framförallt. Mm. Ja, jag får snabba mig lite. Det är så många bra grejer och bra tankar. Men sen så har Malak också skickat in en film. Vi kollar. En bra kompis hjälper varann och tröstar varann om någon blir ledsen. Och man ska kunna berätta hemligheter utan att den andra skvallrar.
Det är vad en bra kompis gör. Hej då. Ja, hej då, sommarlov. Men tack, det är ju superviktigt. Mm. Bra, får vi med allting? Ja, jag är på gång här. Ja, för att Marius har också skickat in ett filmklipp. Vi kollar. Att man ska låta kompisen få med och den ska vara snäll och inte bråka. Håller verkligen med dig. Låta kompisar få vara med. Så bra. Fick du med hemlisarna där, Malin? Ja, men alltså, det är alldeles för många bra grejer här nu. Jag är inte lika snabb som ni. Vi ska skriva upp allting såklart. Det är kul att det är så många som vill vara med i vår kompisklubb. Ja, det är ju så mycket post att Malin knappt hinner skriva upp. Men vi får byta av här också ibland, tror jag. Jaha. Ja, men vad roligt för er då att alla vill vara med i er lilla kompisklubb. Kunde faktiskt ha tänkt lite på mig. Inte haft så mycket krångliga regler. Nej, stopp och belägg! Vad är det här nu då, Korben? Jag flyttar in. Flyttar in? Med hela serviceavdelningen, eller? Ja. Om jag nu ska vara på service hela sommaren och dessutom hjälpa dig att bli en bra kompis, så är det lika bra att jag flyttar in. Alltså, jag är så sjukt peppad på film. Kan vi inte titta på film nu? Ja, vi måste ju se fortsättningen av familjen Valentin. Ja, nu händer det ju grejer. Alltså, Randall försökte gifta sig med mamma Alice sist. Vi får se om barnen kommer att lösa mysteriet. Vem vet? Vem är ni taggade eller? Ja, men alltså, så här taggade jag. Yeah! Ja, men vi har en kompisklubblåt. 1, 2, 3, 4. Kompisklubb, kompisklubb. Familjen Valentin. Gud, jag ramlar ner. Valentin. Kom igen. Kompisklubb, Valentin, kompisar, Valentin. Oj, nu är det dags. Nu. Yes, rätt åt dig, Randolph. Men alltså, barnen måste ju fortfarande få mamma att förstå att hon har blivit lurad. Hörrni, titta på den här då. Stackars växten, lilla Bosse, alldeles hängig, trött och törstig. Vill du ha något att dricka? Jag fixar det. Angelica, har du vattenkannan? Nej, jag har bara vattenballonger. Ja, men det funkar. Skickar du över dem? Ja, fast Alex, tänk om de ramlar då. Ja, okej, okay, jag tar emot dem igen. Okej. Okay. Samarbeta! Okej, okay, ska jag sätta igång dig? Ja, kom igen! Klara, för dig, kör! Oj! Är ni med? Oj! Man får passa sig här. Okej. Okej, kör! Vänta, jag glömde något. Ja. Oj, jag äter dig! Ja, det går bra. Det är som att det är. Ska du sitta här? Akta dig! Oj. Stå! Oj. Korven, vad håller du på med? Så, chefen. Det första vi ska öva på nu är någonting som man måste kunna om man ska vara en bra kompis. Jaha. Och vad är det då? Att lyssna. Nej, det behöver inte jag. Andra lyssnar på mig, inte tvärtom. Det behöver du inte ödsla min tid på. Se, du orkar ju inte ens lyssna på det jag har att säga nu. Chefen, kommer inte bli något kompisband för dig om du beter dig så här? Jag lyssnar! Bra. Ska du få lyssna på en liten historia som jag ska berätta. Som du aldrig hört förut. Jag tror att du kommer tycka att den är lite sedelärande faktiskt. Det var så här, jag var ute och gick med julkorven, du vet, min kusin, en dag. Det var en helt vanlig dag, jag hade på mig de här kläderna. Nej, var de här skorna verkligen? Kanske att jag hade andra skor. Jag fick ju de här skorna förra julen, eller om det var förra julen var det, för att då var min faste där med isterbandet, han som är så sur, du vet. Förra julen måste det ha varit. Och sen plötsligt så dyker upp en bratt först.
Det var en riktig kaxig en som skulle bängla omkring sig på trottoaren och ta upp all plats. Och, ja, den började snacka med oss och vi snackade väl lite tillbaka. Men skulle hålla på att liksom kaxa sig lite och var inte alls särskilt trevlig och snäll som jag. Men då sa jag, hör du Bratwursten, nu måste du börja lyssna på vad andra runt omkring dig har att säga. Du är inte den enda här i universum. Och alla får ta den platsen som de behöver. Och så här, det ska du ta med dig, annars är du kokt i mina ögon, sa jag. Det kanske var lite onödigt att säga så, men jag gjorde det i alla fall. Man kan inte då för allting som man säger. Och i alla fall, det... Chefen? Chefen! Jag lyssnar! Jättegod bratwurst, kryddig. God? Hoppsan. Kom igen då. Ja, uff, helt perfekt. Kolla. Okej, nu kommer det vatten. Wow. Wow. Ja, så. Lite bättre, va? Ja, men det är bra. Det är viktigt att dricka vatten nu när det är så varmt, både för växter och för människor. Okej, vänner. Fortsätt att skicka in era tips på hur är man en bra kompis. Så ses vi snart igen. Vad var det där? Det finns ju mycket fler ballonger som jag kan använda. Vi ses.